Hej, Sebastian Krantz och Johnny Loll här. Under de senaste dagarna så har vi sett hur ni har reagerat på vad vi har skrivit i våra sociala medier. Men det här är inte våra egna åsikter. Vi tror och tycker att det här är ett av de största problemen i jämställdhetsdebatten. Vi tror inte heller att det skiljer sig mycket från våra åsikter. Men vi tror att vi behöver lyssna. För att nå målen så behöver vi lyssna på varandra och samarbeta. Jag sa turbo 12 gånger. Men nu fyller jag i så att det blev korrekt, så då förstår ni. Hon sitter på min sängkant. Hon tar av sig sina kläder. Hon vill bara spela iskall. För han är farligast i världen. Han knäpper upp mitt halsband. Han tror jag inte fattar. Han stryker sina fingrar i håret på mig. Han påstår jag är vackrast. Men om vi skulle tala med varandra. Han kan bli prinsessa, hon kan bli en pappa. Ja, om vi tänker till, gör precis som ni vill, så blir det detsamma. Sprider rykten. Åh, hon var självklart inte nykter. Inte kunde han behärska sig. Inte ville hon behaga dig. Han trodde han var nykter, men bekräftade bara rykten. Inte fan vill jag behaga dig, om du bara ska förminska mig. Men om vi skulle tala med varandra. Han kan bli prinsessa och hon kan bli en pappa. Ja, om vi tänker till, gör precis som vi vill, så blir det detsamma. Vi kan vara idioter, hata varandra. Vi kan vara fula, lömska och falska. Ja, vi kan gå i kras flera hundra gånger om. Det blir ändå detsamma. Hon vill säga nej till allt och alla förutom sig själv. Han vill säga ja till allt som någonsin sårat mig. Men om vi skulle tala ett med varandra. Han kan bli prinsessa och hon kan bli en pappa. Ja, om vi tänker till, gör precis som vi vill, så blir det detsamma. Vi kan vara idioter, hata varandra. Vi kan vara fula, lömska och falska. Ja, vi kan gå i kras flera hundra gånger om. Det blir ändå detsamma. Vi sitter på en sängkant. Vi tar av oss våra kläder. Tänker inte spela iskall. Du är det bästa som har hänt mig.